Hej, Alina Vitryska här på Kreare Skapande Centrum i Göteborg. Jag kommer prata nu om intuitiv målningskurs. Det är en speciell kurs som jag älskar väldigt mycket, som jag ligger med mig om hjärtat, för att jag har målat i intuitiv målningen mitt eget måleri i nästan mer än 35 år. Så allt måleri som jag ställer ut och som finns, kanske du har sett mitt måleri, är på med intuitiv målning. Jag ville visa, som ville berätta, vad är intuitiv målning? När du vill uttrycka dig känslomässigt, uttrycka dina känslor, när du vill bara måla ut dig eller måla av dig, så anmäl dig till denna kurs. Intuitiv målning omfattar dig, hela dig, det förflutna, framtida och i nuet, med hela din struktur och din alla drömmar. Så vi målar just i glädjen symbolen som kommer ur måleriet. Det finns olika vägar att nå det intuitiva inne i dig. Och jag lär ut dig några stycken som påverkar att du kan nå dig själv på ett bättre sätt och uttrycka dina känslor. Sen pratar vi just om symboliken i slutet av målningsmöte. Det finns två grupper, både förmiddag och kvällsgrupp. Och vi målar med akryl. Och jag visar liksom akrylfärger som är väldigt såna stora, upp- och nervända, för att slippa ketchup-effekten när du tar färger. Och sen vi schema när vi har kursen, så har vi sånt att när ni kommer in, så jag visar själva uppgiften. Hur försöker jag inspirera dig? Hur kan du nå din inre dig genom måleriet? Jag kan visa en tavla som jag har målat sist, som just precis blev en tavla där vi målade min inre. Vänta, vad var det för något? Mitt mystiska föremål som kan stödja mig. Och jag fick väldigt konstiga, eller intressanta symboler. Elden, lejon och ett djur som omfattar många djur. Som vi behöver inte ha namnet på. I intuitiv måleri når du den äkta dig. Så när jag visar dig mina målningar, så får du mig också, äkta mig. Det går inte att lura sig själv, därför att då når man inte det djupa. Så den här intuitiv måleri är väldigt, väldigt intressant process, där du kommer in i kursen och processar. Vi stödjer dig i gruppen. Så när jag visar just uppgiften, oftast är det så att jag tänker, känner att ja, vi kan måla just livets träd. Och då försöker du ur färgen fiska upp just det vad du ser i färgen. Så vi lär oss att se och titta inåt och leka och sen omfamna. Så det, liksom, det är en väldigt viktig del i själva måleriet. Och sen vi går igenom i slutet av mötet genom denna symbolik. Vad kan det innebära? Och sen kan du titta hemma på de här tavlorna och processa vidare. Så liksom, det är ett sätt att måla av sig själv. Så kommer du ha mer frågor, så kan du återkomma till mig och kan vi diskutera det, så ring gärna om du behöver det. Så välkommen till oss på Kreare i Göteborg på Plantagegatan 11. Hej då!